Ja, igår fick vi stifta bekantskap med sambosarna Sara och Christian från Simrishamn. Och här kommer en liten sammanfattning av hur det gick för dem igår. Sara och Christian kom igång bra. Jag provar. Rätt. Jag vill prova. Rätt. Bra. Men fick lite svårigheter på vägen. Rita surströmming. Nej. Julafton. Trots det lyckades de knipa en container på första nivån. Här är det. Här är det vinst direkt! I andra omgången ökade självförtroendet rejält. Fuji. Oh. Fuji. Ja. Där. Halsband. Ja, halsband. Ja. Rätt. Och de tog sig upp till andra nivån. Längst till vänster. Den är. Här var det en bom. I omgång tre tog de nya tag. Ja. Han var jag på i Paris och tittade. Härligt. En blå ask. Rätt, och ni är uppe på fjärde nivån. Men frågan för guldcontainern. Nej. Fel. Var för svår. Bra. Men med tid kvar att klättra. Då går vi fram till hissen igen. Tog de en härlig revansch. Här är vinsten! Sara och Christian vann priser till ett värde av 240 000 kronor. Nu återstår att se om de kan vinna resten av priserna i pyramiden. Som elektronik. Och en härlig resa till Japan. Och förstås, guldcontainern.